Då var vi på väg till Friends Arena och till motorcykelmässan för 2019. Och som ni kan se så är det ju inte direkt motorcykelväder. Det är väl en 6-7 minusgrader. Och vi får ta 4 hjul idag som tar oss dit. Då ska vi se vad de har att bjuda på. Så, då kör vi mot Stockholm. Min syster är med också idag. Jättekul. Och nu ska vi till vart? Vi ska till Friends Arena där vi har motorcykelmässa. Ja, fantastiskt. Så nu har vi hittat ett P-hus här så får vi se om det går bra eller inte. Men de har tagit bort bommarna här så jag förstår inte riktigt hur vi ska betala eller sådär. Men vi får se. Allting löser sig. Då har vi kommit in. Det var lite debackel med biljetten. Ja, men det var ju det. Vi köpte alltså på nätet här precis innan. Och det är ett helt gäng som står här ute nu och väntar på att få komma in. De väntar alltså på att få ett mejl med biljetterna. Men nu är vi inne i alla fall, så nu ska vi titta lite grann här. Nu äntligen har vi hittat hur man kommer ner. Ja, då befinner vi oss här på MC-mässan 2019. Och nu ska vi checka in den här montern som är på andra sidan här. Kawasaki, naturligtvis. Samma motor i min vulkan som i den här. Den ser ju väldigt supersportig ut, men det är ju inte det. Det här är ju en rätt beskedlig maskin. Här har vi då mer 1000 kubikar den här. Ja, just det. Såna där. Ja. Mm. Så här skulle jag kunna tänka mig. Versus för att åka långt. Det var rätt snygg faktiskt. Här är den jag vill ha. Den här skulle jag vilja provköra faktiskt, men det är synd att de inte har det. Det här är lite häftigt att de har oljereservoar så här. Nej, som på gammalt sätt. Och så gamla runda mätare, fast jag tror att de också har lite digitalt i sig. Ja, men det, du får se på YouTube sen. Jag kan lägga ut. Du får vara med om du är snäll på min kanal. Men hon måste betala mycket pengar. Den här känner ju mina tittare igen då. Ja. Fast en ny färg. Den var läcker i mattgrön, lite militär stuket på den här. Den här lilla rutan har jag ju funderat på att skaffa. Den här. Det här är kaférutan till. Ja. Jag tycker den gör att hojen ser rätt häftig ut faktiskt. Mm. En bra motorcykel, jag har den här. Så jag kan rekommendera. Ja. Jag testar den. Jag försöker få honom att sälja en timme. Eller, ja. I alla fall, vilken färg ska du ha då? Det där var ju snyggast alltså, men det var ju dyrast också. Ja, det brukar vara så. Ja. Vilken färg har du då? Jag har specialversionen 2016, så den var grön och svart, matt svart. Okay. Med gröna, ja, runt hjulen där. Den har funnits några år. Man kanske kan få tag i någon begagnad om det skulle vara så. De är så billiga nya de här, eller hur? De är väldigt prisvärda. Ja. Ja, ja. Det är samma hoj jag har varit. Min är inte till salu då. Min? Ja. Eventuellt. Jag varit ju sugen på den här RS 900. Ja. Okej. Okay. Så att... Ja, så har du det.
Det där. Jag ska inte förstöra hans affär här nu. Jag höll nästan på att sälja min motorcykel då. Men jag såg på Kawasaki-säljaren att han blev lite irriterad på att jag höll på att ta över hans affär. Så han får sälja en ny istället. Men så kan vi gå på den här mässan. Ja, då står vi utanför Hondas monter. Och det här är NC750X. Den har ju en liten unik funktion som Sussi kommer visa här. Här finns det alltså plats för en hjälm istället för tanken. Och var tankar man då? Det gör man här under. Nyckel. Visst har du? Där. Du vrider här då, vet du, beroende på om du ska öppna den eller tank. Okej, okay. Precis. Ja, exakt. Sen har jag hört att den är lite... lite annan utväxling på den här, att den ska vara lite väldigt bensinsnål och sådär. Sista växeln nu. Sista, ja. Typ en överväxt. Ja. Jag körde på som hårdast. Det var först kallt 0,34. Okej, okay. Du har en sån här eller? Ja, jag har haft det. Okej. Okay. Det är ingen sportmaskin direkt? Det går upp okej, okay. Så är det alltid. Alltså det var enda gången du känner att den är tråkig. Ja. Du känner inte ens att den är... Du åker med ett gäng stora hojar och ska köra om en bil på vägen. Aha. Och sen när de stack iväg så kommer en annan. Lite efter. Alltså det är fan helt utmärkt. Men då är man lite gladare när man tankar sen. Ja, det är riktigt kul. Jag körde... Jag tror jag snittade 0,17. Ja, det är ju grymt. Det är ju Vespa... liksom. Ja. Det är jävligt trevligt. Ja. Vad har du nu då? Det blir den där fruka. Okej. Den har jag varit sugen på också faktiskt. Har du vanlig växellåda eller DCT? Nej, jag kör vanlig. Ja. Coolt. Här har vi då Africa Twin. Ja. Och den här har jag också tittat på och var sugen på faktiskt då. Mm. Jag dras inte riktigt till det här. Nej, det är inte riktigt mig. Fast det glänser ju. Det kan man ju inte säga något annat om. Det här är alltså en motorcykel som inte släppte. Project R-Scout. Då är vi på väg till Triumph-montern eftersom min syster är Triumph-man. Här har vi Triumph-bobber. Ja. Och så sparar du 10 000 om du köper den här. 141 bara. 141 000. Vad har du att säga om den här då? Ja, men hon ser bra ut. Eller vänta, hej, förlåt. Ingen fara. A few moments later. Den skulle funka. Ja. Ja, men den går ju att skjuta ner dina lite till. Den går ju att slida den lite. 2 hours later. De har ju en gammal americana idag. Mm. Den byter jag jättegärna in. Okej. One eternity later. Fan, sån är det så. Så det vart lite dyrare igen då? Ja, det var det inte vara. Vi har en som begagnad. Jaha. Där står borta i våra motor. Vad begär ni för en sån då? Inte längre. 129 då. Det är första tusen gjort. Så är det, det är något mest typ 5000 bort. Så vi kan flytta på den med. Eventually. Det är samma, men det är, vi har gått Göteborg med mig. Man mejlar bilder på namn, skriva vad ni tänker. Och så kan jag skicka tillbaka att ringa till mig. Vi ska ha det här. Ska vi gå till en hoj som jag kan tänka mig då? Det är ju den här, Triumph Tiger i så fall. Den här har jag faktiskt kört, fast 2014 års modell. Mm. XR tror jag var lite mer för gatan. Ja.
Så har de en som heter XC, då är det lite andra hjul, offroad, mer offroad. Den här är ju uppdaterad nu då. Det är ju den nya versionen. Alltså jag fick lite ont i axlarna. När du körde denna? Ja, förut. Men då sa de att man kunde fixa det med att höja styret. Ja. Ja, det är liksom man får. Ja. Kanske att man skulle vilja ha för. Så, ja. Det här var ju XR, den var ju mer för gatan tror jag, och XC. Här ser man ju. Det är lite andra däck på den här, smalare däck. Så ekerhjul istället för de där helgjutna. Mm. Så den här är lite mer för offroad. Det här är ju ett gammalt anrikt italienskt märke, Moto Guzzi. De gör väldigt speciella modeller. Titta på den här till exempel. Kromat. Och ja, jag vet inte om man törs köpa en sån här. Det ser ut som någonting från tidigt 80-tal. När man köper motorcykel med hjärta. Då köper man en sån här. Jag tror faktiskt att man får lämna hjärnan hemma. För priset är högt och kvaliteten tror jag är ganska diskutabel. Men vad vet jag, har ju aldrig ägt en Moto Guzzi. Fina är de i alla fall. Viva Italia! Nu är vi har nu varit på Moto Guzzi och då fortsätter vi med italienska maffialigan här. Och det är då Aprilia. Och de gör sporthojar utav rang. Och Ducati. Man skulle väl kunna säga motorcykelns Ferrari. Ja, den var läckert sammansatt. Och nu kommer vi då på snart lämna Italien och gå över till Japan och Yamaha. Oj, här är nicken. Den här är mycket speciell. Den har dubbla hjul fram men svänger som en konventionell motorcykel, vanlig. Alltså den skär kurvorna så här. Samma motor i den här som Tracer 900 och MT09. Frågan är om man får köra den här på bilkörkort. Här har vi en från Yamaha. Tjena! Hej! Hoppas du inte har något emot att vi är med på kameran. Den där, får man köra den på vanligt B-kort? Ja. Nej. Men vad är det som gör att man inte får det och så tänker man på en sån här Piaggio MP3 eller vad heter? Är det effekten eller? Tanken är motorcykel. Ja, jag vet ju att den... Och framhjulen sitter för tätt. Det finns ett krav på... Du kommer inte ihåg exakt millimeter, men här sitter de tätare. Varför kör man dubbla hjul då? Är det för att få mer, liksom, bättre grepp? Eller? Ja, alltså Niken som den heter, Niken, betyder två svärd på japanska. Okay. Så att de vill ju få det till att det som, man får så mycket bättre väggrepp. Ja, just det. Och många åker på kanske ett korvpapper med lite sena på, eller alltså ett löv eller något. Just. Här har du ett hjul kvar. Ja, just det. Okay. Det är ju det som är tanken med allt det. Ja. Att man ska få en säkrare körning. Mm. Ja. Vi har provat det själva och varit ute och kört. Vi provade att köra grusväg. För min egen del, jag är inte jätterutinerad motorcykelförare och inte skog alls. Jag körde så mycket jag vågade och kunde. Mm. Det hände ingenting fram, det var bara att köra. Däremot bak känner man, där gick traction control in och liksom... Ja, just det. Där vill du släppa, men fram, det släppte man. Nej. Och vi hade mer rutiner för att de bara skrattade så att det här är kul. Ja. Det var bara att åka. Det finns en film på YouTube där man har hissat upp cykeln så att framhjulen är i luften. Ja. Tagit bort kåporna för att se hur det ser ut. Då håller de bara och gör så. Alltså det är så kul laget, det är så lätt allting. Så
när du lägger cykeln ner, då skulle man kunna tro att stödtrapparna skulle vilja jobba och liksom komponera. Det gör de inte. Nej. Utan de är helt, helt bortkopplade från att luta cykeln. Så de sköter bara som på en tvåhjulig cykel. De sköter ojämnhet på marken. Du kan köra med ena hjulet på en totalkant. Absolut. Du kan köra på en totalkant med en femhjulet. Och den är här uppe och här. Och du åker precis som vanligt. Känns det ju konstigt. Jaha, vad häftigt. Vi får ju frågan B-kort. Ja. Där kan jag säga direkt som man kört den ändå kanske 10-15 mil. Ja. Absolut inte. Nej. Utan här ska du ha kompetensen att köra motorcykel. Ja. För det är en motorcykel. Ja. Ja. Det ska vara livsfarligt. Ja. Med utekör B-kort. Ja. Den är så pass speciell och du kör så pass. Man höjer sin medelhastighet. Alltså vi märkte själva att vi körde kanske lite snabbare än vad vi hade på tvåhjulen också. Ja, just det. För att det var så enkelt och man kände sig så trygg. Så, ja. Ja. Och man tror att alltså, den är lite kanske, vad ska jag säga, bulig att köra. Ja. Nej. Inte ett spår. Häftigt. Man måste nästan prova den här någon gång. Ja, det är absolut. Får du tillfälle att prova, du måste prova. Här har vi då BMWs monter också. De har ju rätt fina maskiner. Tillverkas nu? Är det Indien tror jag? Indien. Men det är ett gammalt engelskt märke egentligen, om jag inte minns fel. Och då har vi kanske hittat actionhallen. Later. Ja, det var alltså Honda NC750X tror jag den heter. Det var med manuell växellåda. Och ja, den kändes väl väldigt lättkörd. Men tyckte att bakbromsen var lite sådär. Den kändes lite svampig bakbromsen, men annars var allting bra. Det gick lugnt och fint i motorn. Mycket mer än så kan jag väl inte säga. Testade växellådan lite grann och den kändes ju på Honda manér väldigt, väldigt distinkt och kul. Så att, det är ju en motorcykel som den motorcykel som säljer mest i hela Europa just nu. Jag förstår varför. Rätt billig i drift och helt okej. Men ingenting man hoppar jämfota över. Det var väl i stort sett allt från motorcykelmässan 2019 den här gången.